Det är ju så här att sommarnätter och ledighet, det sägs ju vara positivt samlivet för de allra flesta. Men ibland kanske inte det räcker för att få liv i gnistan, om man säger så, i ett förhållande till exempel. Och vad gör man då? Det ska vi prata lite om nu med vår sexolog och psykolog Tanja Suhinina. God morgon och välkommen. Tack. Ja, vad tror du? Kan det vara så att när det är sommar att många har en väldigt press på sig att nu är man ledig och nu ska allt vara så bra? Ja, men det finns några ursäkter liksom. Om det ligger lite lågt så kan man ju under vintern tänka att man är trött och stressad och det är jobb. Men sen kommer sommaren och då kan man inte liksom bortförklara det. Nej. Men hur ska man tänka då? För att om det nu när det är en fantastisk sommar, många kanske har haft väldigt ledigt, det har varit väldigt, väldigt varmt. Ja. Och du kanske helt enkelt känner att det här är inte så kul, jag får inte gnistan riktigt, vi är mest kompisar. Hur ska man tänka? Hur ska man få livet förhållande? Ja, sexliv då. Nej, ja. Men det jag tänker är väldigt viktigt att tänka på är att man för vems skull ska du ha det? För att man måste faktiskt inte ha sex. Och det är jättemånga som känner att de liksom på något sätt det är fel på dem för att de inte är jättesugna. Men man behöver inte vara jättesugen. Både i olika perioder i livet och generellt. Vissa är mer sexuella, andra mindre sexuella. Det är klart att det blir ett problem om man är två personer med väldigt olika lust. Men det är inte fel på någon av dem. Utan det är liksom det här omatchningen som är problemet. Känner folk rent allmänt lite för stor press, tror du, så här sommartid eller under lediga tider? Jag tänker att folk känner för stor press överlag väldigt ofta. Hur då? Ja, men jag tänker att det finns en idé om att en lyckad relation ska också vara väldigt sexuell. Liksom det ska bara hända av sig självt, men sex händer inte av sig självt. Mm. Och det är där det blir så svårt. Att vi har liksom inte en kultur av att man ska jobba för att få sexet att funka. Att man ska avsätta tid för det eller att man ska planera det och verkligen sätta sig ner och prata om men middagar funkar, det här funkar, hämtning, men sexet funkar inte, hur ska vi göra? Utan bra sex händer naturligt, tänker folk. Och det stämmer ju inte. För det finns ju rätt många exempel på förhållanden där det efter ett tag, alltså kärleken kanske finns där, men man blir mer och mer kompisar. Mm. Och det kan ju finnas en sorg hos en del också över att sexlivet inte fungerar. Hur gör man då? Ja, bland det första man gör när man ska liksom fixa någonting med sexlusten är att se vad finns det för omständigheter, vad behöver du för att ha lust? Och hur ser det ut idag? För det är väldigt miljöberoende grej att om du faktiskt mer ägnar tid åt att ta ett hushåll eller se på tv eller umgås med vänner, då finns det inte tid för sex. Och då finns det inte energi för sex och då kommer det inte bli någon sex. Det behöver liksom, man behöver tid, man behöver anstränga sig, man behöver se till att lära känna sig själv och veta när man vill ligga, när man inte vill ligga. Hur ska man skapa bästa möjliga miljön? Och hur gör man det? Ja, det är som sagt ganska olika för olika människor, men en viktig sak är att ta bort saker som bromsar, som trötthet och stress och allt sånt där. Och kanske liksom, en klassiker är ju att ha sex sent på kvällen när man ska sova, och det är jättedåligt för väldigt många. Okay. För då är man trött, då ska man sova. Men dels ta bort det här som liksom hindrar, men också faktiskt fundera på när är jag som mest upphetsad? När sexlivet funkade bra, vad var det som jag gjorde? Vad var det för grejer runt omkring som gjorde att det funkade bra? Och då är det ju ofta att man kanske i början så där gick runt och tänkte mycket på det. Man träffades inte hela tiden, utan man hade liksom ganska mycket tid isär. Man hann längta efter varandra. Om man skulle träffas så hade man ju tid för sex. Man ska ju så här, det här kvällen ska vi ha möjlighet att ligga. Vi ska inte liksom lämna och hämta och laga mat som är jätteavancerat. Vi ska liksom verkligen ha tid och möjlighet för det. Och så tog man kanske sina lite bättre underkläder på morgonen. Och kanske liksom mässade lite fram och tillbaka under dagen. Så då byggde man ju upp hela den här stämningen. Mm. Och så här, 10 år in i det här, då gör man inte det på samma sätt. Och då är, såklart så blir man ju inte lika taggad. Är det så att man måste jobba mer då kanske för att det ska funka om man vill att det ska funka? Ja, och alltså jobba på sex, det låter ju väldigt tråkigt, men det är ju inte tråkigt, det är ganska kul liksom, om man faktiskt tänker på vad det innebär att man hittar vad man gillar och liksom flörtar lite mer med varandra och har lite mer sexuella saker som inte är liksom nu måste vi ha det här hela paketet. Typ hångla lite mer, ta på varandra, flörta, skicka, ge komplimanger. Och men det är det jag tänker, det är jobba, absolut att man ska göra det. Och man ska också tänka på att om man ska börja ha mer sex så måste man faktiskt sluta göra något annat. Mm. Och vad är det man tänker ge upp då? Är det sömn? Är det Nyhetsmorgon? Vad är det som man är beredd att ge upp för det?
TVn kan ju vara på i bakgrunden, men mobiltelefonen kanske på flygplanslägen en stund. Ja, precis. Men det är ju som det kommer inte hända av sig självt om det inte finns plats för det. Mm. Så tänka till mer och kanske planera lite grann eller liksom fundera framåt hela tiden och ta bort saker som tar tid. Jag tänker att man kan ju inte liksom planera in att säga, klockan 18.00 ska vi ha ett samlag. Men man kan tänka att mellan 18 och 20 ska vi ha tid att vara med varandra, inte tänka på annat. Liksom faktiskt bygga upp någonting och bli det sex är det trevligt, men man måste ju till att börja med ha möjligheten att ens försöka. Om man byter ut ordet sex mot närhet. Man kan ju, som du sa, man kan ju sitta och hålla om varandra också. Det kanske är det också som saknas, vad vet jag. Ja, och där får man ju tänka att många har ju mycket av den närheten, men inte så mycket av det sexuella. Och det kan också vara väldigt frustrerande för alla parter. Mm. Och så här, att man också kan ha sex eller sexiga saker för sig som inte är liksom ett helt samlag, men ändå man kanske liksom tar lite på varandra i hissen på jobbet eller liksom göra något sånt där som inte kräver en jättestor ansträngning om man ska säga ett rum och vara naken, utan mer liksom tar 10 sekunder man håller lågan uppe. Det var lite tips. Tack så mycket för att du var med oss den här morgonen, Tanja. Nu ska